På bilden också ser ni rännorna, eller banan då. Rännorna som går vid sidan av bowlingbanan har formen av en halvcylinder med samma diameter, okay, som ett bowlingklot, och vi har diameter där som är 22. Och radien här är 11 som vi har sagt innan. Vilken volym har en ränna? Avrundat till tiotal kubik decimeter. Så vi skulle använda decimeter istället. Okej. Okay. Cylinder. Då är det basens area. Multiplicera med höjden. Så har vi radien. Upphöjt till 2 multiplicera med pi. Därför att det är en cylinder. Multiplicera med höjd. Då så. Så om vi kubik decimeter skulle vi använda. Så om vi omvandlar den här 11 centimeter i kubik i decimeter, så har vi 1,1 decimeter. Varför det? Det är 10 centimeter är lika med 1 decimeter. Okay. Och då har vi också 10 decimeter är en meter. Så höjden som vi efter som vi letar efter är 19,2 multiplicerar med 10, där är vi 192 decimeter. Okay. Då har vi här nu, där är vi redo. 1,1 upphöjt till 2 multiplicerar med pi multiplicerar med 192. Då har vi kubik decimeter, därför allting är decimeter nu. 1,1 upphöjt till 2 är 1,21. 1,1 upphöjt till 2. 1,21 multiplicerar med pi. Och sen vi multiplicerar det också med 192. Ja, oh, nu har jag glömt en sak. Och sen vi måste dividera den här med 2. Varför det? Därför att det var en halv cylinder. Okay, jag har glömt dividera med 2. Då har vi cirka 364,9 tiotal kubik decimeter tiotal, så det är ungefär 360. Oj, hur den ser ut. Min sexa. 360 kubik decimeter.